Jag sneglade på eran lilla rätt men inte annat. Jag fick den här. Kul. Tror du var trosor? Ja, var alltså. Nej, jag fick ha om mig. Ja, det var... Funkar lika bra. Ja, det är bra. Är ni varma? Ja. Oh. Härligt. Sitter vi samma båt. Hör ni det sista låten? Men inte vilken som helst. Det kan vara den. Men det är den här. Thank you.
sen har vi våran kapellmästare och trumlor Thomas Olsson! Tack så mycket. Tack så mycket.